Alisami därefter. Alisami med skott i mål! Haitham Alisami gör 1-1 för Blåvitt. Ja, det är några dramatiska minuter i den här situationen. Det här gör han bra. Initiativ. Rätt in i smeten och får komma så pass nära. Har motståndare ganska nära sig själv. Hittar det är lite ingen... James Keane-läge. Ja, han hittar ingen riktigt passningsläge först och kommer in här. Egentligen en ganska dålig motor. Eller, när han tar med sig bollen åt fel håll känns det lite grann. Faktiskt i det avgörande läget så går han fram på ett skott som inte heller känns jätteklockrent. Men det är bra placerat och det är tillräckligt.